konstutställning. Men du, jag jobbar. Jag vill visa dig. Vad har du gjort för? Kolla, kolla. Jag har skapat. Hade du låst så skapar jag. Har du skapat för någonting? Jag har skapat konst. Så fint. Ja, yeah, kolla, kolla. Här har jag löven. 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 Ja, ser du hur du bildar en cirkel? Cirkel. Och här, arbata, arbata. Och ja, vägen, den röda tråden. Tråden. Ja. Nej, nej. Och jag var för. Barnen. Jag var för. Skapar ni konst? Eller ligger ni och sover som banan? Det är så lång väntan. Jag längtar så till konstutställningen ska börja. Jag med. Det var så kul. Hej då, vi ses! Hej då, barnen!